Nu kommer vi till multiplikation med decimaltal. Och det gör man ju egentligen nästan på samma sätt som när man inte har decimaler. Men man måste hålla reda på den där decimalen och det gör att det blir ett moment till. Vi tar det här exemplet. 2,7 gånger 3,4. 2,7 gånger 3,4. Vi ställer upp det så här, precis som om det hade varit ett tal utan decimaler. Som om det hade varit 27 och 34. Likadant. Och vi räknar egentligen på samma sätt också. Vi börjar från höger. 4 gånger 7 är 28. Då hamnar 8 där. Och 2 blir minnesiffra. 4 gånger 2 är 8. Plus 2 blir 10. Och då skriver vi ut det. Sen kommer vi till nästa. Den här 3:an. Då ska ju den multipliceras först med 7. 3 gånger 7 är 21. En 1 där. Och en 2 där som minnesiffra från 21. 3 gånger 2 är 6. Plus den här 2:an som minnesiffra, då blir det 8. Och precis som när vi ställde upp multiplikation förut med tvåsiffriga tal. Så är det ju så att det förskjuts ett steg här. När vi går på nästa tal, nästa siffra här. Så ska det här adderas. Precis likadant som vi gjorde förut. 8 plus ingenting blir 8. 0 plus 1 blir 1. Och 1 plus 8 blir 9. Men svaret kan ju inte bli 918. 2,7 gånger 3,4. Och här finns det lite olika sätt. Det finns lite regler för det här. Men det bästa tycker jag det är att man tittar vad som verkar rimligt. Och 2,7 är ju ungefär 3 om vi avrundar. 3,4 kan vi också avrunda till 3. Så vi vet att det här borde bli ungefär 3 gånger 3. Alltså ungefär 9. Och då kan vi lätt lista ut att decimalen ska ju hamna här. 9,18. Tar ett exempel till. 63,8 gånger 2,4. 63,8 gånger 2,4. Och vi ställer upp det precis som när vi hade ett tvåsiffrigt tal och ett tresiffrigt tal utan decimaler. Och räknar på samma sätt. Vi börjar från höger. 4 gånger 8 är 32. Då blir 3 en minnesiffra. Och 2:an hamnar här. 4 gånger 3 är 12. Och så minnesiffrorna här. 3 ska läggas på där. Då blir det 15. 5:an där. Och så 1:an i 15 blir en ny minnesiffra. 4 gånger 6 är 24. Plus minnesiffran där blir 25. Och då skriver vi ut hela. Eftersom det var sista steget i den omgången. Sen ska vi gå på den här 2:an och multiplicera med alla tre. 2 gånger 8 är 16. 1 är minnesiffra och 6 är här. Och nu förskjuts det ett steg igen. Precis som förra gången när vi går på nästa siffra. 2 gånger 3 är 6. Och så lägger vi på minnesiffran. Då blir det 7. Och 2 gånger 6 är 12. Och då är det sista steget så det kan vi skriva ut hela. Och så ska vi addera allt det här. 2 plus ingenting blir 2. 5 plus 6 blir 11. En etta där och en etta som minnesiffra. 1 plus 5 plus 7, det blir 13. En 3 där och en minnesiffra där. 1 plus 2 plus 2 blir 5. Och så har vi en etta där, en ensam etta som flyttas ner. Och då ska vi se, vad skulle det här kunna bli då? Om vi avrundar det här lite grann skulle vi se att det här är ungefär 60 och det här är ungefär 2. 60 gånger 2 är 120. Nu har vi ju avrundat ganska grovt. Men om vi tittar var decimalen skulle hamna här så kan det ju knappast hamna på 15 eller 1531. Utan om 120 var när vi har avrundat grovt så måste det vara något där i närheten. Och det närmaste vi kan komma då är ju 153. 12. Så svaret här är 153,12.